Jonas Living, ni slår Borås 5-3. Vad är dina tankar om matchen? Börjar katastrofalt dåligt i första perioden, men sen kommer vi in i andra och vänder helt på matchen. 4-0 där och så... Ja, bra förutsättning inför tredje perioden, men vi blir lite för avslappnade och låter dem komma in i matchen. Men det löser sig till slut. Du visar vägen med ditt stenhårda 1-1 puck. Vad säger du om den? Jag såg faktiskt inte. Det kändes mer som ett fladderskott. Men det var skönt. Det är en bra början på andra perioden. Jag uppfattar det som att pucken kom på rull. Hur är det att skjuta då? Ja, det är väl inte samma precision som när det kommer glidande. Så att, jag siktar väl inte så mycket. Jag sköt bara. Du blev lite onödigt nervös där i slutet. Vad hände? Slappnade ni av eller? Tror ni det var klart? Ja, jag tror nästan att det blev någonting sånt. Att när man leder med 3 mål inför sista perioden så blir det lite mer avslappnat. Men det är någonting vi får jobba på. Det har gått väldigt bra för AIK efter jul den här 2010. Vad beror det på? Ja, jag vet inte. Jag tycker vi har fått bättre go i laget. Jag tror att alla har börjat inse att man inte kan spela som vi gjorde tidigare. Vi behöver så många vinster som möjligt för att komma till kvalserien. Så jag tror att alla skärpt till sig att vara snett. Varför dröjer det ända till jul tills ni skärper det när det ser att det går dåligt ibland? Ja, jag vet inte. Det är en lång serie. Jag vet inte. Alla kanske går och väntar på att det ska börja hetta till i slutet och matcherna ska bli lite mer allvarliga. Men ja, kanske det. Hur ser du på ditt eget spel så här långt då? Jo, det har väl funkat okej. Okay. Det är upp och ner. Spelar laget bra spelar jag, bra spelar laget dåligt spelar jag dåligt. Och dagens insats överlag, helt okej? Okay. Ja, det var väl okej. Okay. Jag fick göra ett mål så det är roligt. Det har blivit en del mål nu va? Ja, jag vet inte. Jag har inte räknat, men det är några i alla fall. Men Jonas Living, du är väl den här offensiva backen i backpar som ska ta skott, spela powerplay, eller hur? Ja, det är väl tanken. Jag vet inte. Jo, men det är väl tanken att jag ska vara lite mer offensiv av till exempel med Ljungbäck eller med Österberg som du var idag. Ni har ju nästan hela truppen intakt. Vad betyder det? Det är jätteviktigt. Det är skönt att inte ha några skador överhuvudtaget. Träningarna är bättre. Alla är friska till matcherna. Det är kanon. Vad beror det på att ni är så intakta? Stenhård fys på försäsongen? Absolut. Doktorn kör hårt med oss hela, även nu under säsong. Så att det är bra. Vad ska ni förbättra i spel nu inför matchen på söndag? Det är bara 2 dagar kvar till nästa match. Vi får ta med oss det som var bra från den här matchen. Och kanske hoppas att vi leder med 3 mål inför tredje. Och att vi skärper oss då. Hur påverkar det att det är så pass tätt för matchen? Jag tror ni har spelat 7 matcher på 13 dagar någonting nu på söndag. Det är rätt skönt. Så slipper man ju träna. Nej, men det är roligt. Det är roligt med matcher, så jag tycker bara om det.